Och välkomna till Will You Press The Button? Eller hade du tryckt på knappen? Jag går tillbaka till en liten video och idag så hade jag tänkt att vi ska spela Will You Press The Button? Vilket är button. British accent här, nej men... Det här är typ ett litet minispel som finns på en hemsida. Jag kan länka den i beskrivningen. Och där du får...